Bor du här ute? Nej, emellanåt. Det är Julia som bor här. Är det Julia som bor här? Va? Va? Vad håller ni på med då? Nej, det är inget speciellt alltså. Vi hänger. Okej. Okay. Bara hänger? För det är många ja, som undrar. Ja, det är bara hänger faktiskt. Menar du Sammy, på fullaste allvar, att du och Julia, ni har inte gjort det? Nej, det är sant alltså. Nej, men det är allvar. Ja, men vad, hon ville ju inget annat när det var i huset. Nej, men det vet vi. Det är desperata tider i huset. Det är lite annorlunda utanför. Ja, det är det. Ja, okej. Okay. Ja, jag fattar. Är det något du saknar ifrån huset? Nej. Nej, fan eller. Inte ens den där härliga Big Brother-rösten som sa åt dig vad du skulle göra hela tiden? Ja, nej. Nej. Han är fin. Han är för jävla fin. Han kan man inte. Han har inget ont om att säga. Skulle du kunna prutta här i bilen på beställning? Jag provar. Nej. Nej! Fy fan! Hoppas inte den luktar nu. Tror du den luktar? Ja, den var lite blöt också. Ja, den luktar. Gör den det? Alltså du, det där... Nej, men vad fan Sammy! Ner med fönstren. Åh, oh, jag orkar inte. Varför bad jag dig prutta för? Jag kan inte förstå att jag gjorde alltså, det. Alltså, jag tror jag skiter ner mig. Nej, det har du inte gjort. Jag hoppas kom det lite, det kom det lite i byxan. Ja, alltså, jag tror att det rann ut en dropp eller så. Ja, vi får fan avsluta här nu alltså. Nu får vi fan avsluta. Men du var aldrig frustrerad sexuellt? Nej, alltså, jag vaknade ju upp med ribban mitt i nätterna och så här på morgonen liksom, men ja. Inte mer än så blev det inte. Men kände du inte att du kunde ju ha gjort någonting åt saken? Ja, men jag behövde inte. Jo, men det behöver man, Sammy. Ja, men nu har jag gjort det, vet du. Ja, okej. Okay. Ja. Nu har du tagit igen allt. Ja, för helvete. Jo, men det blev en riktig jävla proffsrunk. Vad fan är en proffsrunk? Jag vet inte. Nej. Det lät proffsigt bara. Det lät bra. Jajamän. Brukar du få någon kritik? Ja, det finns. Man får alltid lite kritik. Okej, okay, vad brukar de säga då? Ja, jag kommer inte på något stereotypiskt problem nu. Nej, jag kanske var jag som överdrev. Du får ingen kritik. Nej. Du är ett esse i sängen. Ja, riktig jävla Harry Potter alltså. Tror du han är bra i sängen? 100% alltså, jag är övertygad. Ingenting här, han är... ingenting här, men här tror du! Han är ju en trollkarl i alla fall. Hur blir det med mustaschen? Ja, den sitter ju här. Vad tänkte du på? Nej, men är den där för att stanna? Ja, den är här för att stanna. Kan vi inte kolla med dem som kikar på programmet då? Vad tycker ni? Ska jag Sammy behålla mustaschen? Skriv då i sånt fall mustasch på eller mustasch av. Så får vi se vad svenska folket tycker. Han ska behålla mustaschen. Men såg du dig själv som alkoholist? Nej, det gjorde jag inte. Nej, utan du såg dig själv som? Ja... En normal människa med lite högre alkoholkonsumtion. En normal människa med lite högre alkoholkonsumtion. Ja, men. Är du raggare fortfarande? Nej, men nu får du släpp det där. Alltså, vad fan är det? Men jag är ingen jävla raggare. Ja, du är inte det? Nej. Men det var ju inte så länge sedan du var raggare. Ja, men jag har ju alltid sagt nej. Jag är ingen raggare. Det är alla andra som tycker det. Ja, okej. Okay. Så vad har du sett dig själv som då? Ja, jag har inte velat vara placerad i någon jävla fack. Alltså, jag är Sammy Jakobsson, va? Jag behöver inte vara någonting. Jag är mig själv. Ja, okej. Okay. Men du hänger ju med mycket raggar i alla fall. De hänger med mig. Ja, de... Nej, jag känner en del raggare faktiskt. Ja. De hänger med mig. Hybrisen, vet du. Ja, exakt. Vad gick det? Det gick en vecka. Killen håller på att tappa det totalt, alltså. Du kommer inte ha någon kompisar kvar. Nej. Inte ens raggarna vill ha dig. Nej. Jag fick faktiskt ett meddelande om att raggarkulturen och bilälskarna, de stöttar dig till max. Nej, vad fan. Ja. Kul att höra. Känns inte det bra? Jo, det känns bra. Ja, jag fattar det. När låg du senast? Igår. Med Julia. Inte Julia. Jo, det var Julia. Nej, lägg ner. Det var inte Julia. Jaså? Nej, det var en Örebro på vägen upp. Vi var i Göteborg. Var då du stannade till och hade lite umgänge med en tjej på vägen hem från Göteborg? Ja, jag stannade till och jufsade lite snabbt. Var det någon du kände sen tidigare? Nej. Men vad menar du? Vadå? Hur träffade du? Alltså, hur fick ni tag på varandra, menar du? Snapchat. Snapchat på väg upp från Göteborg och så stannade du till och så var det klart.
Ja. Kommer du träffa henne igen? Ja, jag tror det. Jag tror det, så ser du helt osäker ut. Ja, jag tror det. Ja, det är klart. Men vadå, är det så det funkar nu? Det är så det funkar. Patsy har till och med gjort likadant. Alltså. Några Snapchat och så stannar man i Örebro. Nej, det går aldrig, säger jag. Jag kan ju hålla med Örebro. Det är ju tragiskt i sig. Det var ju ändå gnällbältet. Ja, metropolen i gnällbältet. Ja, lite samma region som du kommer ifrån. Mm. Ja. Det är det fan. Ja. Det är 6 mil emellan. Tror hon var nöjd med din prestation? Nej, det tror jag inte. Nej, varför då? Nej, jag kom på 4 sekunder alltså. Det var som att man lägger och laddar där i 3 månader. Sann. Innan den ens hade liksom hårdnat till. Den var mjuk när du kom. Ja, typ. Alltså, nej, men det var jävla konstig. Vet du, jag sa till henne, jag bara, vi har ett problem. Vadå, jag är redan klar. Ja. Hon kommer inte vilja träffa dig igen. Hon ville det, hon skrev. Alltså, hon ville det ja, då? Ja, hon gjorde det. Trots mjukglassen liksom. Jag orkar inte, Sami. Hur har det påverkat dig då, skulle du säga? Alltså, konkret har det inte påverkat mig någonting. Nej. Mer än att jag vet att jag har fått ställa in vissa evenemang i sommar. Just det. Men annars så typ, ibland när man är ute, då blir man så här påmind om att ha lite avstånd i kassan och, ja, och plexiskivan och lite såna här saker. Men annars så tycker jag, alltså det har helt klart inte varit något speciellt att anpassa sig till corona, tycker jag inte. Nej. Hade du plexiglasskiva med tjejen från Örebro igår då? Nej. Det hade jag inte. Tänk om hon hade corona då? Ja, då får vi sätta lite lime på den och så får vi vara nöjda. Sätta lime på den? Tror du lime hjälper mot corona? Ja, corona med lime, det är populärt. Ja, en sån corona. Åh, gud vad jag är trög. Va? Ja, hur? Åh, vad jobbigt. Är du bra på språk? Nej, det är jag inte. Nej. Alltså, jag kan prata basic engelska typ. Just det. Hur talar du ananas på engelska? Säger du un ananas eller ö ananas? Jag säger a pineapple. Mm. Den du. Den du, Sami. Men du, hur uttalar du USA:s huvudstad då? New York eller New York? New York. En gång till. New York. Ja, du säger inte Washington då? Washington DC, ja, men jag vet väl för fan vilken huvudstad det är. Där fick du väl jävel, fan! Du var så jävla nöjd med den här pineappen. Slappna av lite va, då kommer björken. Blev man golvad nästa omgång? Ja, du blev ju golvad. 1-1 då får vi säga. Jajamän. Är du en bra människokännare? Ja, alltså jag är ganska bra på att analysera och känna av, men jag är även väldigt naiv, så det är... Jävla kombo, du. Ja, eller hur? Om jag är det på ett sätt, men samtidigt! Ja. Typ kundvagnsbåset på en parkering när det var bilträff, så helt odiskret. Inne i hörnet där. Men sen finns det konstigt... Vilken parkering? Åh, du, det är någon jävla parkering i Dalarna. Alltså i Rättvik? Nej, i Falun tror jag, eller Borlänge, ja. Är det något speciellt i de kundvagnshusen? Eller är det som vanligt? Nej, det var det som var lämpligt för stunden liksom. Var det skönt för båda, tror du? Ja, det hoppas jag. Ja. Har du piercing i... Jag har ju strängen under hållandet. Jag gjorde själv på ett hotellrum 2014 med Jocke Lundell i Trollhättan. Driver du med mig? Nej. Har Jocke Lundell satt in en piercing i strängen på din strängen i din penis? Nej, alltså jag gjorde det själv, men det var han jag var med. Okej, men vad då? Höll du ut strängen i med nål och... Jajamän. En piercing tång, vet du, så det var ju liksom värsta riggen där. Det var ju bara att köra. Men du kan ju inte ha varit nykter. Nej, fan heller. Nej. Jag var stuptankad. Men är det skönt att ha en piercing i snorren liksom? Jo. Ja, men om det här är strängen, sitter den så då, så att säga, på bredden? Eller har du satt den, du kan ju inte satt den längs med. Så här liksom. Ja, så ja. Ja. Men om du liksom gör den här rörelsen då, ja, när du är med dig själv så att säga. Ja, men det går bra. Ta inte det i då? Nej, sätt. Han liksom följer efter bara. Det såg jävligt slappt ut. Han följer efter. Ja, det var lite obehagligt det där. Det var riktigt obehagligt. Vilket var ditt favoritämne i skolan? Teknik. Ja, okej.
Vad gjorde du för grejer där då bland annat? Ja, det, men man fick ju löda, man fick ju koppla ihop batterier och det var ju både det ena med det tredje, vet du. Ja. Där modde man ju. Ja, där modde man. Kunde man hem ett VG, vet du. Var det enda VG:et du fick? Yes. Ja. Fördomarna haglar från min sida, men det var helt rätt på andra sidan. Ja, men det var även ett av de få betyg jag fick överhuvudtaget, så yes. Dina fördomar var rätta. Vi träffade Anna i korvkioskön. Hon utstrålar värme och var av rutt kön. Hon spanar på Ragge och Ronny också. Hon verkar inte bry sig att vi två var två. Jag tog första steget och närmade mig. Och sedan 4 veckor är hon vår tjej. Men det började tjatet varenda kväll. När man skulle ut och röja kom hennes gnäll. Du säger du vill ha mig. Han är ju grym. Du kan hoppa upp och ta dig. Du har ingen charm, ingen stil och en rostig bil. Jag kräver mycket mera. Är en sönderökad säng. Jag är ingen Bobby, billig slit och säng. Så har du haft den sen finalen? Nej, jag har haft den 2 dagar. Titta bort den lite. Ja, fan Sami. Lagom va? Nej, det där, det var... Det är inte många som har luktat så där mycket svett som du. Nej, men det är okej för mig. Jo, för dig, ja, men hur tror du det är för mig? Men det var inte jag som skulle lena nufsa där, va? Du, tack. Tack.